Hej! Trevligt att ni har valt att titta på Solen skiner. Tanken med programmet är att varje gång träffa intressanta gäster. Och så som jag sagt det förut, i den här säsongen bara kvinnor. Kvinnor som är kämpare och som inspirerar. De kan vara allt ifrån konstnärer till entreprenörer. Och just i det här programmet är den entreprenör som sitter här. Om en liten stund ska vi sitta och samtala med varandra. Så välkomna till Solen skiner. Monique Höglund är en världsmedborgare med rötter i världens folkrikaste land, Kina. Född under 70-talet, efter Maos död, då Kina började ta små steg till nya förändringar och införde så småningom marknadsekonomiska reformer. Monique fick en stabil uppväxt med kärleksfulla föräldrar. Duktig i skolan, framåtriktad och ambitiös, med nyfikenhet för allt nytt och en vilja att veta mer. Monique blev kär och hamnade i Sverige och har sedan dess kämpat hårt för att etablera en karriär och en bra tillvaro för sig själv och för familjen. Idag driver Monique sitt eget företag, är gift och har två fina flickor. Hur är det för Monique att vara mamma, karriärkvinna och världsmedborgare? Och vad tycker hon om att vara egen företagare? Här sitter jag med Monique och jag säger välkommen, Monique Höglund. Tack. Det är ett väldigt ovanligt namn för att komma från Kina, eller hur? Ja, absolut. Ja, vi ska komma in på det där, hur du blev Monique. Men som jag sa, du är från Kina. Hur var ditt liv där? Alltså, kan du berätta kort om din barndom? Ja, Kina är ju ett väldigt stort land. Det är nästan lika stort som hela Europa. Och själv kommer jag ju från sydvästra Kina. Där är det ju så att vi har väldigt många minoriteter. Så att bo i där jag kommer ifrån, så är det så att vi är väldigt blandat kulturer med språk och allting. Och så. Så det är mycket man ska anpassa sig. Mm-hmm. Att om man tänker liksom man kommer till ett nytt ställe, man ska lära sig nya språk och lära sig nya människor. Det där fick vi lära oss liksom, ja, när vi föddes. Så du kan flera kinesiska språk? Vi har ju liksom tusentals dialekter i Kina. Och då har vi 55 minoriteter i hela stora Kina. Men i min hemprovins så har vi 25 stycken. Och alla pratar olika språk. Och det kallar vi dem för dialekt. Man måste vara superintelligent för att kunna lära sig allt det där. För vi träffades ju en gång innan och då berättade du om kinesiska alfabet. Ja. Det är ju enormt många. Det är tecken. Det är tecken. Vi har egentligen inget alfabet, utan det är tecken. Och varje tecken kan betyda olika saker. Och så har vi olika toner också. Mm. Så jag förstår inte hur man kan lära sig. Kanske, om man nu har liksom lärt sig kinesiska språket och skriva och sådär, då är det inte så svårt att klara av resten av livet, tänker jag. Ja, det är svårt på olika sätt. Men hur tänker du på din barndom? Är det med kärlek du minns det? Med glädje? Ja, det var mycket, mycket kärlek. Och i min familj så är alla väldigt öppna. Vi är väldigt nyfikna allihopa. Vi har alltid det här med suget och vi vill ha nya saker. Vi gillar allt som är nytt och modernt. Och på den tiden så var det väldigt ovanligt. Mm. För då hade precis Mao dog precis innan jag föddes. Och hela Kina, om man tittar på hur de klädde sig på den tiden. Alla hade ju liksom svart eller blått eller grått. Det var de färger som fanns. Ingen annan fanns. Så när Kina började förändras och ta in andra saker och det var tillåtet att trycka
att uttrycka sig på ett annat sätt än tidigare. Du hade rätt timing alltså. Jag hade timing. Absolut, absolut. Du kom med färg och grejer. Ja, men precis. Och vi älskar färg. När jag tittade på dina bilder som vi tittade på innan vi började här. Du ser ju verkligen ut som mamma och pappas flicka. Ja, absolut. Ja, jag är enda barnet. Ja. Det var ju så att i Kina, strax efter jag föddes så kommer nya lagen, man får inte fler barn eftersom vi var så himla många. Så man får ju bara ett barn i varje familj. Mm. Så att ja, jag blev helt enkelt skatt hemma, det enda som fanns liksom. Så att, ja, det hade säkert sina fördelar. Det hade sina fördelar, men jag hade alltid önskat mig ha syskon. Mm. Ja, det skulle vara lyckliga stunden att ha någon att leka med och bråka med. Ja, men vem lekte du med som liten då? Alla kompisar. Mm. Eftersom vi alla hade ungefär samma situation där, att man är ensam barn och så. Mm. Så lekte vi med kompisarna. För fråga, vad ville du bli när du var liten? När jag var liten, ja. då ville jag bli så här hotel manager. Jag vet inte varför, men jag har så här... När jag var fem år, då ville jag bara äta glass. Okej, okay, ja, det kom senare. Det kom senare, precis. Men jag har alltid gillat och ville vara omkring människor. Jag trivs absolut inte mitt i skogen ensam. Utan det ska vara mycket människor, mycket stadsliv. Mycket runt omkring. Mm. För jag älskar just det här med folkliv och alla pratar med varandra, delar med sig. Det tycker jag är jätteroligt. Det kanske är just det här med att jag var ensam barn. Mm. Så jag var hela tiden sträva efter fler kontakter och bli kompis med andra. Lite grann så. Du studerade i Kina, gymnasiet, och läste du på högskola också där? Nej, jag hann inte det. Jag skulle göra här, tänkte jag. Ah, och hur hamnade du här? Alltså, jag träffade en svensk man och då blev vi kära i varandra. Och när man är 18-19 år, då ville man bara liksom vara tillsammans hela tiden. Hur träffades ni? Jag hade en liten café där, nära skolan. Och då i och med att jag älskar liksom att umgås med människor och prata, och det var väldigt många utländska studenter runt omkring där. Och jag pluggade sin engelska då. Och då tänkte jag att det var jättebra om man kunde träna mycket engelska. Och pappa var ju affärsman och han ville testa mig lite grann det här med affären liksom och så. Så han investerade pengar och jag drev företag då. Så redan när jag var 18 år så drev jag mitt första företag. Och då gjorde jag allt från grunden. Meny, satt upp meny, hittade lokaler och renoverade. Allting under mina ögon. Och mamma hjälpte till när jag var i skolan. Och det var då så kommer min före detta man egentligen nu heter det. Ja, kom dit då. Och då blev vi kära i varandra. Och du bestämde dig för att komma till Sverige. Hur reagerade mamma och pappa då? De tyckte att jag var väldigt ung. Att jag var fortfarande ett barn. Jag bodde ju hemma. Men de var ju glada för mig. De såg att jag var kär och de var glada för mig. Men jag tror att i det här kinesiska perspektivet är det så att mamma och pappa skulle vilja ha någon som kanske var lite mer framgångsrik, har haft en bra karriär och så. Mm. Och ex-mannen var ju en student som studerade kinesiska på den tiden i Kina. Så det var inte den här perfekta bilden man har. Men då var ju då absolut det jag ville ha. Vilken tur att du hade så himla öppna föräldrar som accepterade kärleken framför allt annat. Och när du väl ville starta ett nytt liv i Sverige, hur planerade du? Hur gick det med språk och med jobb? Hur lång tid tog det innan du kom in i samhället? Det var väldigt svårt, måste jag säga. Så bestämde jag mig. Det första jag skulle göra det är att plugga språket. Jag måste kunna förstå vad folk säger. Och så råkade det vara så att jag hade planer att skulle börja universitet här. Jag gjorde min TOEFL-test och så visade det sig att det här landet pratar man inte engelska. Det testet är ogiltigt. Mm. Man ska helt enkelt lära sig svenska för att kunna plugga på svenska. Uh-huh. Vilket var överraskning för mig. Men hur kommer det sig att det var överraskning för dig? Jag menar, Sverige som alla andra länder måste ju ha sitt eget språk. Men jag hade ju så lite koll på hur omvärlden fungerar på den tiden. För på den tiden, 98-97, då var det så att
jag tror många kineser trodde att alla pratade engelska här i världen, liksom, utanför Kina. Och då trodde man liksom, grejer man det så fixar man ju det. Men det gick ju relativt snabbt ändå, för att sen började du helt plötsligt jobba på Ericsson. Ja. Det var inte så plötsligt för mig, för jag har verkligen kämpat varje dag. Jag kommer ihåg att jag gick till SFI, jag tog en 8 timmars pass. I och för sig, det var inte 8 timmar, för vi hade många pauser. Men varje dag så var det så att när jag kom hem, då lärde jag mig nya kapitel med min ex-mans hjälp då. Och så jag läste in alla ord. Och dagen efter, när alla andra läste in nya, då var det gamla för mig. Jag ställde bara mina frågor när lektionen var slut. Det var rent, det var så klockrent, jag visste allt. Jag hade inga frågor. Du var väldigt målmedveten, ja. Så du ville lära dig. Ett steg före. Det är väldigt viktigt med ett steg före. Då har man ju liksom det här chansen att man ställer sina frågor. Mm. Då vet man ju allting. Så jag pluggade väldigt hårt. Och faktum är att Ericsson var inte mitt första jobb. Mitt första jobb var på McDonalds på Hamngatan. Mm. Och där jag hade nattskift och jobbade från klockan 12 midnatt till klockan 5. Det är 5 timmar och det fick jag jobba på helgerna. Men jag var jättelycklig bara för att komma in i samhället och göra någonting. Det var jätteroligt. Mm. Så då kombinerade jag med de kurserna egentligen som jag kunde liksom gå på. Mm. Eftersom jag hade ingen riktigt ekonomisk stöd från min familj. Jag kom hit. Jag var envis, ingen stöd från familjen och min exman var ju student. Vi levde på hans CSN-pengar. Så du gjorde det bästa av situationen? Jag gjorde det bästa från min situation. Jobbade, att jag vill ha jobb. Ja, precis. Och sen så var du på arbetsintervju på Ericsson. Just det. Det var jätteroligt. Jag var på arbetsintervju 2 timmar. Det var 2 chefer som var där. Och de ställde massa frågor. De verkade vara intresserade och så. Och jag var egentligen, jag sökte praktikplats där. Och så efter intervju så sa de, vi är inte intresserade av någon praktikant här. Då tänkte jag, vad gör jag här då? Slösa min tid. Men om du vill, Monique, om du vill efter utbildningen, då får du jättegärna jobba här. Ja, jag var jätteglad. Självklart, sa jag. Jag har ingen aning vad jag skulle få göra. Men hur länge jobbade du där? Jag jobbade där faktiskt 13 år. Ja, det har bara rullat på. Men olika roller och så. Innan vi börjar prata om din nuvarande karriär så tänkte jag att vi pratar lite grann om din roll som mamma. Du har... Jag har två underbara döttrar. Linda som är 10 år och snart fyller hon 10, och så har vi Nicole som har fyllt 5 år. Och vara mamma och karriärkvinna, det är tufft. Det är mycket tufft. I och med att jag har inte mina föräldrar här som kan hjälpa till. Och min nuvarande man har heller inte föräldrarna som kan hjälpa till. Så det blir ju så att det är pusselbitar som man behöver göra dagligen. Man är som projektledare bara hemma och planerar. Vem lämnar barn? Vem hämtar barn? Hur det är med maten? Man måste planera hela tiden. Planering. Ja, matsäck till stora tjejer, lilla tjejer och allt det där. Liksom. Tycker du att du är en bra mamma? Jag gör så gott jag kan. Jag ger hela mitt hjärta till mina barn. Mm. Men sen så är det så att ibland så kan du uppleva kanske att jag är lite tufft. Att jag ger mig inte och så. För deras eget bästa? Ja, precis. Alltså, jag förklarar. Jag vill jättegärna vara det era vän. Men jag är faktiskt er mamma. Och ni har ju bara en mamma. Mm. Så jag måste ha den rollen. Vad vill du ha för framtid för dem i Sverige? Jag vill gärna att de ska vara lyckliga. Jag vill att de ska bli någonting som de vill gärna bli. Mm. Jag har inte sådana stora förväntningar som att de ska bli stor, genom annat, pianist och bla bla bla. Inte sånt, utan bara som de är lyckliga och trivs med sina roller. Mm. Känner de sig svenskar i Sverige? Eller är de halvsvenskar, halvkineser? Vad har de för känsla? Jag tänker lite grann på det här med integration och hur... Alltså hemma hos oss så känner vi alla lite nog som världsmedborgare. Jag är själv inte så väldigt kinesisk eller svenskt. Jag känner mig väldigt globalt vis. Vi pratar mycket liksom om människa istället för vilket land. Och min man, han är svensk, men han är inte så typisk svensk heller. Så jag skulle beskriva oss alla som världsmedborgare. Ja. När jag har fått min lilla tjej så
så grattade hans familj, mannens familj. Och alla skrev liksom, nu har kommit en till världsmedborgare. Oh. Det är så vi vill se oss. Vi vill inte ha någon gränsning. Och våra sinnen är ju obegränsat. Man kan göra mycket. Mm. Pratar dina barn kinesiska? Vi försöker prata så mycket kinesiska det går. Men det är lite svårt för min man förstår inte. Ja, för jag tänkte liksom, ni hälsar ju på dina föräldrar. Mm. Och absolut. Då kanske de behöver kommunicera lite med mormor och morfar. Ja men de kan prata en del. Mm. Men det är lite svårt här i Sverige. Man har inte språksmiljö, man har inte Chinatown. Man har inte den här språksförutsättningen här. Mm. Och då tycker jag att jag vill prioritera harmoni. Vi pratade mycket om harmoni även förra gången. Det här med harmoni är viktigt hemma. Jag vet att de ska kunna öppna sig, berätta vad som hänt i skolan. Hur är det med kompisarna? Hur är det med studier? Vad som är svårt? Mm. Jag vill inte det här med språkhinder som skulle hindras oss att kommunicera på lite djupare nivåer. Jag prioriterar alltid harmoni hemma. Vilket språk, det har ingen betydelse. Nu råkar det vara svenska. Ja, just det. Och i början så sa jag att du heter Monique Höglund och det låter ju, alltså när man ser dig, då tänker man liksom okej, nu måste jag fråga, så nyfiken som jag är. Hur kommer det sig att du heter Monique? Alltså Höglund är efter din man. Men... Ja, precis. Alltså jag heter egentligen Jing från början. Mm. Men det namnet betyder egentligen tyst och lugn. Och du har aldrig gillat det namnet, för det tilltalar inte mig. Jag har alltid varit liksom aktiv och pratsam och så. Och alla kusiner tyckte jag var så busig. Då tyckte jag skulle heta busig istället för att vara tyst. Men på den tiden var det så att mamma och pappa hade den där stora förväntningen att de skulle ha fler barn. Och första barnen är helst att vara tyst och lugn och tjej och hjälpa till mycket. Och sen så kommer pojke kanske senare, så ambitiös och allt det där. Men det handlar du inte. Du överraskade dem. Surprise! Ja, men precis. Surprise. Och så ni får inga fler barn tyvärr, så ni får leva med mig. Ja. Mm. Och så. Men hela tiden just att i och med pappa är en väldigt drivande person och han har mycket krav, mycket förväntning på mig. Så det är ju lite svårt att man tar den rollen som en tyst och lugn tjej. Mm. Så det har alltid varit så här. Så att du tittar på en massa utländska namn? Ja, jag har kollat på mycket utländska namn, tänkte att jag skulle välja något. Men det var inga engelska namn som klickades riktigt. Mm. Och då kom det här med Monique. Jag drömde en natt att någon kallade mig för Monique. Jag hade ingen aning om det var ett namn. Då frågade jag min ex-man, vad är det för något? Det är ett franskt namn, sa hon. Jag sa han, jaha. Det är som Monica, sa han. Ja, men jag vill heta Monique. För det verkar snyggt namn och det låter... Ja, nu är det någon som kallar mig i min dröm. Det måste betyda något. Men jag är rätt nyfiken på det här. När man byter namn, man har hetat Chin till exempel, som du heter, hela ditt liv. Och helt plötsligt så kommer du att säga till folk att nej, men från och med idag så heter jag Monique. Var det svårt för folk att kalla dig för Monique i början? Nej, för då var det precis så att jag precis kom till Sverige. Mm. Det var ju nytt för mig allting. Så jag körde i Monique. Och folk visste ju inte att jag heter något annat. Nej. Och dina föräldrar kallade dig fortfarande för Jing? Jing, precis. Ja. Och det är samma sak där. När jag kom till Kina, då heter jag bara kinesisk namn. För folk fixar inte andra namn. Nej. Det är bara vissa typer av folk som gör det. Men de flesta människor kan inte Monique. Mm. Då heter jag bara Luo Jing. Det är det jag heter. Mm. Mitt kinesiska efternamn, mitt kinesiska namn. Men här i Sverige och utanför Kina, då kör vi Monique. Ja. Och hur har ditt namn och efternamn hjälpt dig att bli den du är? Jag tänker på Sverige när man söker jobb och när man träffar andra, när du ringer hit. Det där är jätteintressant, för det där tänkte jag inte på förut. Mm. Och så någon dag så var någon som sa till mig, du har ju det här fördelen med ditt namn och folk tror du är svensk. Fast jag hör inte mer. Men så tänker jag efter, men det kanske har gett fördelen. Mm. Det kanske har gett faktiskt. Ja, det kanske inte hade gått lika enkelt. Nej, för jag har hört de här hemska historierna att man kollar efter jobbansökan till exempel, så ser man någon utländsk namn och då lägger man undan liksom åt sidan. Jag har hört folk gör det. Jag kan inte förstå varför de gör så. Mm. Men uppenbart så finns det sådana problem, så att det har säkert hjälpt mig. Ja, absolut. Det erkänner jag. Ja. Monique, nu vill jag att vi pratar om din nuvarande karriär. Mm. Vad är det du gör?
Jag har ett företag som vi hjälper andra företag att etablera sig i Sverige eller utomlands. Och de här företag kan ju vara svenska företag eller utländska företag. Och många företag, till exempel i Sverige, de behöver lite skjuts och lite hjälp med att expandera. De hade några idéer från början vad de skulle göra. Och sen så under resans gång har de gjort det. Men för att kunna ta nästa nivå så behöver de ju kanske pengar och duktiga människor. Och då kom jag in och hjälpte dem och med lite sådana praktiska saker och lite strategi, hur gör man? Mm. Speciellt om man ska liksom nå en ny marknad utanför Sverige. Då kan man inte tänka så svenskt, för då måste man anpassa sig. Det är typ om man kommer till Kina och vi lyckas på kinesisk marknad. Då måste man jobba på ett helt annat sätt. Just det. Istället för att vara, det här med tillbakadragen och allt är väl organiserat i det här landet. Det är inte så i andra länder. Det är kaos i resten av världen, känns det som. Man måste ta för sig. När man lämnar Sverige och kommer till nya länder, då känns det verkligen annorlunda. Ja. Hur kom du på den här idén? Jag kom, hur föddes det? Ja, alltså pappa har alltid varit entreprenör. Mm. För honom, eller för oss hemma så är det så, vi gör alltid affärer. Vi förhandlar jämt hemma vad vi ska få äta. Okej, måndag äter vi det här, tisdag äter vi något annat. Det här tuffa förhandlingen lever vi på hela tiden. Folk säger så här, vi ska göra affärer, vi ska gå till skola, lära oss och bli duktiga affärsmän. Då tänker jag så här, herregud, vi lever ju som affärsmän hela dagen. Man förhandlar med man och barn och allt det där. Man förstår någonstans där, för att kunna få något måste man erbjuda något. Det här både ge och ta, det förstår man. Men du vet, ibland så hör jag liksom på konferens och seminarier, alla pratar om det här win-win. Det är typ det innovativt med det. Mm. Men det har alltid funnits där. Självklart, man måste både ge och ta för att kunna göra affärer med varandra. Så det här med hur man gör affär, hur affärer blir till, det förstod jag. Det förstod jag väldigt tidigt redan när pappa drev sitt företag i Kina. Och jag fick se allting. Han ville jag skulle se. Han tvingade mig att se allting. Även om jag inte ville. Mm. Jag ville leka med kompisarna egentligen. Men jag var tvungen att lära mig massa saker. Och det är faktiskt bra. Är du tacksam till pappa nu? Att han tvingade dig att bli mycket här. Mycket. Jag är tacksam mycket faktiskt. Mm. Ja. Men jag skulle vilja ha syskon, men de kan inte fixa mig. Kanske kan hyra några stycken åt dig. Ja, precis. Men andra sidan har jag många vänner. Det var en sak som min dotter har sagt som var väldigt bra, min äldsta tjej. Hon sa så här till mig när vi var på semester. Mamma, du är så duktig på att skaffa nya vänner. Vi är aldrig ensamma. Vi behöver aldrig gå till bandsklubb eller någonting. För du skaffar nya vänner till oss hela tiden. Mm. Då tänkte jag, jag har bara kul. För det är roligt att träffa människor. Jag vill också ha nya kompis när jag kom till semesterort. Och alla liksom äter tillsammans och dansar tillsammans och har kul. Det här är intressant. Från det ena till något helt annat. På tal om semester. Hur brukar det vara när ni är utomlands på en charterresa och du skaffar nya vänner? Lyckas ni behålla kontakten när ni kommer tillbaka till Sverige? Ja, på Facebook och lite sånt. Okay. För alla är väldigt upptagna med sina familjer och karriär och så. Men vi brukar hålla kontakt. För det brukar hända ganska ofta när man är utomlands. Att man blir kompis med någon och det känns som man är jättenära. Och plötsligt när man kommer tillbaka till Sverige, då är det något helt annat. Då tappar man kontakten. Det har ju hänt mig flera gånger. Ja, men absolut. Det händer mig också. Mm. Jag tror just att alla inte har riktigt den tiden. Man lever inte i samma... inte omkring varandra. Det är lite svårt att hålla i kontakt. Kan det bero på att man är lite mer avslappnad när man är utomlands? Absolut. Så man släpper ner garden, liksom, då är man på samma nivå. Precis. Men det är alltid kul med nya vänner. Absolut. Mm. Tillbaka till ditt företag. Hur går det för dig? Ibland går det jättebra, ibland går det så där. Vi är ett nytt företag, så det är... Hur många det, är ni? Är det bara du? Det, just nu så är det bara jag. Mm. Men jag köper ju många tjänster för att kunna klara av och sådär. Jag valde inte ha egna anställda, för jag tyckte att jag vet ju aldrig liksom vad jag kommer få kund att börja med. Men du är hoppfull att det kommer att gå bra? Jag är hoppfull, absolut. Ja. Jag hela tiden går ut och presenterar och så. Ja. Ja. Och så.
Ja, det var så vi men man måste ju börja någonstans och då måste man ju öppna sig och berätta vad vi kan erbjuda och så får vi se liksom vad det blir. Men det är inte alla som kan göra det. Det är inte alla som många har bra idéer och går och funderar. Men vågar inte ta steget. Jag menar då när du kom till mig efter det där seminariet och började presentera dig själv och sådär. Det var ju helt fantastiskt. Annars hade jag inte kunnat hitta dig, va? Nej. Så, vad skulle du vilja säga till folk som jag sa, inte vågar? Inte våga. Man ska våga. Alltså man måste tro på sig själv, även liksom det kanske inte är helt rätt. Tro på dig själv och bara gör det. Mm. För att man lever bara en gång. Man har inte tid att förlora. Man har inte tid att förlora. Mm. För sen blir man ju gammal, man kan inte gå ut och, med rullator och kommer inte ut, det blir snö. Men du Monique, vi måste avsluta snart, men en sista grej. När du pratar, du låter ju så driftig och allting verkar ha löst sig på något sätt och det går ju bra och sådär. Men jag kan tänka mig att det har varit mycket svårare än så. Har det funnits någon stund i ditt liv som har varit det allra värsta och du har tänkt att nej, nu orkar jag inte. Jo. Och hur har du liksom, kan du berätta lite om det? Och hur du studsade tillbaka igen? Det här är just det som många egentligen, många par lever i, att när jag skulle skilja mig, det var tufft. Jag hade ju ändå varit tillsammans med min exman då, så vi kom hit tillsammans 9 år. Och då hade vi ett barn tillsammans som var 1 år. Men någonstans där så bestämde jag mig att det här var inte nyttigt för båda av oss, så att vi ska avsluta det. Men barnet är väldigt litet, en liten 1-åring. Så att ta det steget var inte lätt, men jag gjorde det. Så jag var jobbat heltid, hade barnen i stort sett hela tiden. Mm. Så det var tufft, men jag gjorde det. Och titta här, nu är jag jättelycklig för jag hittade rätt person sen. Och jag säger så här, det här är bara liksom, vi var inte rätt länge. Vi var rätt kanske i början, men inte länge. Mm. Fantastiskt. Monique, väldigt trevligt att ha dig här. Jag önskar dig all lycka i framtiden och hoppas att du alltid skiner som en sol. Tack. För det har du verkligen gjort i det här programmet. Tack för att mycket. Du kom hit. Tack. Och kära tittare, tiden är slut. Men vill du vara gäst hos mig eller känner du någon som du tycker passar bra i den här studion? Hör gärna av dig i så fall. Eller om ni har andra frågor också eller synpunkter. Då mejlar ni till info@kanalglobal.se. Må solen av hopp och kärlek alltid skina över hela liv. Vi ses i nästa program. Ha det så gott. Hej!